Hjärtligt välkomna till TV Klagomuren, den svenska utgåvan av den tyska internet tv Klagemauer. Tycker ni att våra sändningar är bra så berätta det vidare till era vänner och bekanta. Feminism, en uppfinning. Sen flera decennier propagerar feminismen högt över hela världen. Många kritiker förmodar bakom denna sociala ombyggnad målmedvetna avsikter. Aaron Rosso, en amerikansk bankkritiker, politiker och före manager berättar om ett påstående från en bankir, Nicholas Rockefeller. Feminismen är vår uppfinning för två kunders skull. Förr betalade bara hälften av befolkningens skatt, nu nästan alla, eftersom kvinnorna också går och arbetar. Dessutom förstörs familjerna och vi får makten över barnen. De är under vår kontroll med våra medier, blir fullproppad med vårt budskap och står inte längre under den intakta familjens inflytande. Genom att vi hetsar män mot kvinnor och så med förstör familjens gemenskap har vi ett förstört samhälle bestående av egoister som arbetar, konsumerar, blir våra slavar och till slut när allt kommer omkring så är de nöjda att det är så som det är. Den som noggrannare granskar det hela kommer att upptäcka hur väl Rockefellerfonden i början av 50-talet präglade feministiska rörelsen och sedan dess tillsammans med CIA propagerar för feminismen och utgör olika reportage om det hela genom tidningar, TV och reklam. Därför är det viktigt att varje enskild håller kort stilla i vardagens jäkt och iakttar vad som sker om oss. På återseende